25 och uh, 53 eller matte 2C 79. Ska vi titta om vi kan hitta en annan. Okej, okay. ska vi titta på frågan eller uppgiften Atomkärnor som spontant sönderfaller och skickar ut strålning kallas radioaktiva. När atomkärnorna sönderfaller avtar mängden och strålningen exponentiellt med tiden. Ett vanligt mått för sönderfallet är att ange ämnets halveringstid, T, det vill säga hur lång tid för det tar för hälften av ämnet att sönderfalla. Vi har 400 mg jod, 131, som har en halveringstid på 8 dygn. Hur mycket återstår efter 16 dygn? Det finns många sätt att göra det. En av de sättet jag ska skriva här, en av de sättet är att eh, har man fi halva, halva på halva. Därför är det 16 dygn, det är två stycken. Det är samma sak som 0, 25. Och då kan man räkna den. Alltså 400 multiplicerat med 0,25 är 100 milligram. Det är okej. Okay. Eller om ni vill räkna på exponentiellt sätt så kan ni räkna så här. 400 multiplicerat med 0,5 upphöjt till 2. Det är också 100. Milligram. Eh, men om ni vill räkna den på det sättet som vi räknar med x och allting. Alltså vi har y är lika med. Vi har fortfarande y är lika med. C multiplicerar med a upphöjt till x, det är den som vi skulle räkna ju. Ja. Så om vi tittar på först på den här, den här då så har vi i är lika med 400 multiplicerar med 0,5 upphöjt till ni vet att en halveringstid är 8 så det betyder den halverar varje 8 Och Då kan man använda den här som som funktion, som modell. som jag använder här nu då, så har jag i är lika med, det här är också Och Det här är också i. I är lika med, 400 multiplicerat med 0,5 Upphöjd till. x är del. Och Tar man 16 delar med 8 det är exakt samma som kvadrat. Det är exakt samma som en fjärdedel. Så får man också 100 milligram. B då. då vi kanske ta någon annan penna så att vi ska inte blanda ihop dem. B. Eh, då har vi y, är lika med, 200, nej eh, 400, förlåt. 400 multiplicerar med 0,5. x den här gången är dyn, ett din. så 1 dividerar med 8. y är lika med. Får vi 3... Vad fick jag? 400 multiplicerar med 0,5 upphöjt till 1 dividerar med 8. Då har jag 366,8. 366,80. För att lite noggrannare. Men då vet jag att det här är mitt nytt värde. Så för att få förändringsfaktor. Antingen gör jag så här. Ny värde. Dividerat med gammal värde. Så har jag 366. Om ni använder era miniräknare så ni kan bara vara ans där. Dividerat med 400. Så skulle ni få förändringsfaktor här nu. Skulle ni få... Om ni tittar på min skärm kanske. Så har vi eh, dividerat med 400 nu. Så vår förändringsfaktor är 0,917. Det var förändringsfaktor. Så från 100, så från 100 till 0,917. Det är ungefär 0,0... Så 1 minus 0,08299. Så 83. Och det är lika med 8,3. Så so per dyn så so har man 300, 1,3% den minskar 8,3% som sönderfaller. 8,3%. Se. Se nu då. Oh, jag har gul igen, okej. Okay. Ställ upp en formell som anger hur mycket jord vi har efter x dyn. Så som jag har sagt, där har vi redan gjort faktiskt. Men vi kan använda i är lika med. 400 multiplicerar med. Om jag tar 0,5 upphöjt till en åttondel. Så får jag faktiskt 0,917 upphöjt till x. Alltså den här 0,5 upphöjt till en åttondel. Det är samma sak som 0,9117. Vill du de använda den funktionen som vi har gjort innan, den här funktionen här uppe, det är också okej, okay, det gör ingenting, det är exakt samma. Men i rn-bok så har de använt den här formen. Men jag tycker att den där uppe, här uppe, är mer Exaktare än den som är härnare. Det får ni bestämma vad ni vill använda.